Carrera, som är någon gång från 1900-talet, är ju bra. Ja. Från Bayes Electronics, jag vet inte om det står för Bullshit Electronics eller vad det står för, men det är, vi får se det. Vi vet inte datumet helt enkelt. Carrera, okej! Ska jag vara på detta? Ja, men det känns som det här ska ha en sån speciala joystick. Nej, det är ju memory för fan. Här kan man ta en kortlek och göra detta gratis istället för att slippa ljudet. Det är memory. Mm. Jag kör igen det. Men då lade man inte immunt. Ge mig att lägga in någon. Ja, jag måste prova detta för jag är död och upplever sånt här. Det är samma du klarar innan. Ja, det är något. Amen. Varför får man mer poäng för någonting här? Det är samma. Det är lika lätt att hitta de två lila som det hittar de två som är blåa och gröna ju. Nu är det nog kört snart för dig. Du har liksom, tänk på Kristian, du har 50 sekunder på dig. Slösa inte bort de 50 sekunder av ditt liv. Det vet jag ju. Nej, vad fick jag? Så jävla kass, jag vet inte, men det var bra jobbat. Jag ska visa dig någonting. Ja, jag kan. Är det någonting jag kan så är det detta. Han är så likadan ut som när jag spelade. Jag har redan glömt vad jag... Nej, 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 nej! Ah, jag borste. Fy fan! Ta en gång till. En gång till. Är de på samma ställe? Det verkar så. Är det så mycket roligare om de har dem på samma ställe? Nej, då är den där. Ja, där. Är det inte där? Nej, nej, då är den där vem man för. Och så, ja, nej. Nej, det var inte det. Och där är den där. Det här fixar han också. Ja, precis där upp till vänster. Jag vet inte hur jag inte lyssnar på det. Men så är det till vänster. Du menar inte. Skyller dig! Ja, jag försöker! Man vill ju inte fler. Varför skulle man vilja ta den i mitten om man vet att det är en boll? Ja. Nej, tack! Jag är så nöjd med karriär som man kan bli. Ja. Det. Jag förstår att de inte vet vilket datum den är från för att de har försökt sudda ut av historien. Jag ångrar vad de... Varför är det ett slott för två ungar? Jag vet inte. Men vad har detta? Alltså vilka klubbar eller affärer eller sånt har de ställt in? Är någon som har ringt? Skulle ni kunna skicka hit två karriärer som detta är, vill inte ha fler kunder? Version 5,7 så hon var version 1-4. Ja. Men det är ett säkert sätt att flera kunder. Ja, det är det. Det är det. Ja, ja, Carrera från 1900 någonting. Vi vet inte riktigt när det måste vara från 80-talet. Ja, ja, jo, det är det säkerligen.